Då börjar denna recap. Välkommen tillbaka till kanalen. Och i dagens video ska vi kolla igenom lite matcher och så ska vi öppna lite packs. De här matcherna är mycket bättre ska jag säga än de i tidigare videos. Det blir mycket blodigare, vi har blivit hett, mycket känslor. Det är därför jag har lite volym på här i bakgrunden från när matcherna spelades. Ja, det gick ganska bra för mig det här weekendliget efter de patcha spelet, så känner att jag kom in mycket mer i FIFA. Jag ska inte gå för tryck eller för grupptryck. Det är bara fitter. Det är grupptryck som man håller emot. Det är som festa, röka. Det är grupptryck. Ja, där hör man någon som är lite arg över att de inte får festa och röka. Men vi trycker in 3-0 den här matchen och det är spiken i kistan. Så ja, nej, det var en ganska bra match. Vi gjorde bra ifrån oss. Jag tror att det var vår andra match. Tror vi gick 1-0 där. 2-0 nu. Här, lite frispark jag satt. Ganska trevlig. Lär bara ta med den för att, ja. Frisparkar är underskattade här FIFA. De går att sätta. Där trycker vi upp han i kryss med Sané. Riktigt fin spelare. Jag är väldigt glad att jag har en untradeable. För han kommer in jävligt bra i laget. Och jävligt skön att använda. Här, 4-1. Möter det här laget. Ganska bra lag ska jag säga. Snape. Oj. Amen. Jävla. Åh, den där ormen kommer att klippa. Här kommer han. Andra minuten. Får in med Son från någon jävligt konstig vinkel. Vad fan heter ormen nu? Börjar snacka lite Potter. Där tog jag bort volymen för att det blev lite mycket. Men Ben Yedder 1-1. Sjunde. Inga problem. Och Rashford. Lite fint. 2-1 målet som han gjorde kom inte med för att det var helt enkelt, det var för fult faktiskt. Förtjänade inte att komma med den här recappen. Kan inte ta med fula mål. Där, smock. 3-2. Och ja, jag tror att vi vinner. Nästan var jävligt dålig faktiskt. Ganska oturligt att det stod 3-3. För där förtjänade han inte. Ja, det är därför vi sätter dit den här i 90:e. Ben Yedder. Liten dragback. Sätter den. Applåder för mig själv för att förtjäna det den här matchen. Nej, det gjorde jag inte. Han var jävligt dålig. Men det, man lär ändå ta glädje när man vinner matcher i weekend. Så är det. 9-5. Det här var inte alls bra. Från, jag tror vi gick 5-1 till 6-1 till 6-5. Så torska 4 raka. Sen vann vi 4 raka här. Här, andra minuten. Kan inte göra så mycket mer än att han skottfintar för mig med att trycka upp den i krysset. Det är 1-0. Men vi kommer komma tillbaka här. Rashford. Jävligt bra. Skottfintar lite och hittar 1-1 i 14:e. Fort efter 17:e. Sané. Smock. Det är 2-1. Inga problem. Försöker leta lite yta. Det gör vi också. Vi hittar det med Rashford. Snurrar runt lite och trycker in 3-1. Målet går fan sönder. Leta lite. Vänder sig. Pang. 4-1. Rashford. Sen trycker han in med Werner på near post. Men det stoppar inte mig. Ja, vi går 9-10-5 tror jag till och med. Jag ser vad dåligt matte. Här. Hansson kommer förbi. Och det är straff. Åh, oh, det är inte så mycket att göra på straffar. Det är mycket tur, är det. Men Jedder skotta. Vill ha friläget där. Men domaren släppte han inte. Testa lite med Sané här. Den där ser ut att gå upp i krysset. Det kan jag säga att det gör den inte.
Men det blir helt perfekt för Ben Jeder. 1-1 förtjänt som fan. Det är viktigt att det ska vara förtjänt där FIFA. Jag skulle även säga att den här formationen fungerar väldigt bra för mig. 4-2-3-1, den kan jag rekommendera starkt. Har kört den i alla FIFA. Ben Jeder på cam är helt otrolig. Förutom att han är lite seg, skulle behöva han sin form. Där, bort ur krysset, det är 2-2. Det är inte så mycket att göra. Saint-Maxim, inga problem. Jävligt fin spelare också, skulle även behöva han sin form i mitt lag för att det skulle vara komplett. Straff igen, är du dum i huvudet? Ja, domaren var dum i huvudet. Det var jävligt billigt. Det är oftast att jag efterslängar som du blir straff på. Där lappar jag till någonting. Övertiden. Det här jävligt dumt om mig, men det funkar tydligen. Vet inte hur jag fick in den där, men 11-5 tror jag. Jag hoppas det. Kanske var 11-6 också, jag vet inte. Det här låg igång med lite små problem. Gelson Martin ska inte jag säga så jävla bra. Lite skillig kanske. Men resten av det här laget var ganska strålande faktiskt. Och där Joao Felix 1-0. Visste inte riktigt hur den där gick i. Men den gick i. Hans vänster fot. 1-1 kommer ganska fort. Vi hittar en löpning och sätter den. Den matchen hade vi inte så jävla mycket lägen. Men vi gjorde 2 mål. Det var det krävdes. Sen gädde nästan men upp lite i slutet med fullpressen. Och då kommer Rashford, tjockisfintar han, trycker upp han i bortre X. 3-1. Ganska konstigt lag skulle jag säga. Ollie Watkins, röd uppe, second in form. Är väl inte avskrym, men han är pacey. Men resten är liksom Capo som högerback, Bale på lowcam, uppa Meccano sin form på lowcam, Forsberg på lowcam. Jag visste att jag skulle vinna den här matchen. 1-0 kom ganska fort. Här vill vi ta frisparken. Vi vet att vi är vassa med Sané. Ni såg ju mina 2 senaste frisparkar. Det är de enda 2 jag tog. Jag har inte tagit någon annan som jag missat. För det gör jag inte. Här bortre X. Letar vi. Där. The sweet spot. Tajma grönt. Hur går den inte i? Det gör den. 2-0. 7:e minuten. Rashford. Pippa lite på kanten. Ben Jeder. Inga misstag. Det är 3-0. Rage skitta kassett. Det gjorde han inte än. Här. Straff. Pratar vi lite filmer här i party. Tror jag. Det är väl inte så jävla smart att sitta och prata om filmer och sånt. Kanske under weekendly, men nästan var så dålig så att vi kunde göra det. 4-0. Sen så tog det ganska lång tid. Jag bara försökte spela matchen för att han ville inte ragequitta. Han trodde fortfarande att han hade chans att vinna. Rashford testar. Leker lite. Kommer förbi. Trycker in den i 5-0. Sen tror jag att den nästan var ganska sugen på ragequitta. Men vi lärde sätta in salt i såret. Jag även 6-0. Och vi fick en liten ragequit. Oskarshamns AIK. Åkte på snoken. Och det börjar se bra ut för guldet gör det. Men ingenting är över än. Det kan bli svettigt också. Så vi hoppas väl på, hoppas vi kan ta oss dit. 14-7. Vill vinna, jag tror att det är 9 matcher kvar om inte min matte är helt fel. Vill alltså vinna 6-9, så 2/3 av matcherna som är kvar att vinna. Här är Damo Traoré. Någon spel jag personligen inte tycker bra alls. Hitta Sterling, sätter 1-0. Lite oturligt. Ben Jeder, 1-1. Den här snummen var ganska duktig faktiskt, ska inte ljuga. Det var en jämn match. Det var en svettig match. Sané hittar in i boxen och det är 2-1. Nemas problem, så vi vann matchen med 2-1. Svettigt som fan var det. Här 15-7. Börjar bli lite svettigt. Jesus kommer förbi med det här på något jävla sätt.
Flytta målvakten rätt men har ju mål på returen, så det är jävligt surt. Där, liten sweaty, 1-1. Hästen var också ganska duktig, ska inte ljuga. Där, tick tick, tack, mål. Där, perfekt djuplös boll, men Jedder kan inte missa, det är 3-1. Ett hopplöst fall. Ja, ett hopplöst fall, det kan jag säga att det inte är Rashford. Han får med sig straffen. Vart lite... Jag vet inte vad jag vart där, lite glad att jag fick med mig straff. Men det skulle ha varit då vi fick en rage quit efter straffen. 4-1, vinst. Det ser jävligt bra nu inför guldet. Tror vi 16-7, 16-8 kanske. Kanté, Valverde in form, Walker in form, Varane, Mendy, Ederson in form, Semedo. Det här matchen var helt sjuk, kan jag säga. Det var den sjukaste matchen jag spelade i FIFA-t. Där gör han det ganska snyggt och dåligt försvar av mig, 1-0. Här, vi försöker leta lite. Men, han slarvar som fan i sitt uppspel. Och vi sätter dit 1-1. Rashfords vänsterfot. Hetare än många andras högerfötter. Här, 2-1. Det gick inte att göra något så mycket. Samma där, var väldigt snyggt av han. Kunde ha försökt att täckt mer in med spelarna i mitten. Men det är inte över än, mina vänner, det kan jag säga. Vi reducerar jävligt fort här till 3-2, har lite hopp i den här matchen fortfarande. Inte långt efter, ett litet anfall, krövla lite. Rashford kommer ner på kanten. Saint-Maxim hittar boxen in, så sätter den i bortre, det är 3-3. Och i slutminuterna, Jedder 4-3. Jag vart så jävla, jag vart glad men lite chockad. Jag var inte med på det där. Här flyttar målvakten bra. Får tillbaka den igen. Åh, han är 4-4. Lugna puckar. Här, vi testar ett sista anfall. Testa lyckan. Det ser bra ut, så mycket spelare som kommer upp. Maxim förbi. Hittar Rashford. Men han missar. Hans vänster fot, den ska inte kunna missa där. Hörnan. Ganska uselt. Sané! Vilket jävla mål! Det är helt sjukt! Och det var helt sjukt också. 17-9. Det var svettigt här, vi lär att vinna 3 och 4 kvarstående matcher. Det här laget som han hade helt ok, koncentrerade mig mycket här. Vi skulle komma guldet. Där får vi en 1-0. Efter att Rashford missar så gör vi ändå bra av det. Här, riktigt skitig situation ska jag säga. Men vi får med oss där. Det är riktigt aidsigt. Och därför tjänar vi nog inte för med straffen. Men det var ändå förtjänt. Vi lär ju vinna matcherna liksom. Vi lär få in målen. Där är ett sätt att få in dem. Sätter dem alltid i det hörnet. Sitter så bra där. Hörna. Missa första. Få tillbaka din till hörna. Och det är ingen dålig hörna heller. Vi knipper innan 3-0. Här stämmer började bli lätt frustrerad. Det känner man på hon. Fan var egentligen jävligt hyfsat duktig i alla fall. Så vi förtjänade inte att leda med 3-0. Och så kom vi in där. Han försökte byta spel och täcka av ytan. Men vi fintade utan och sätter dit 4-0. Sen så ville inte han rage quit utan han ville fortsätta spela. Han trodde att han kunde vända det. Där kom 1-0, eller ja, ett mål. Där igen. Här tänker jag, det är offside, så jag kan glidtackla han. Men nej, vi glidtacklar bollen till, han är borta som fan. Det är 4-2. Här, sätter fullpressen. Slarvar som fan. Och det är 4-3, och det är match igen. Får en liten hörna, dinkar in den. Lenglet sätter spiken i kistan för 5-3. Onödigt spännande, ska jag säga. Sen så blir det vara konstigt här på. Jag tror vi vinner den matchen med 7-3 till och med. Målvakt kommer ut. Maxim lägger en liten sorkdödare. Men den hittar in i målet till slut.
Och vi vann matchen med 7-3. Jag tror inte. Jag tror han gjorde självmål sista målet, så jag vet inte om det här 18-9. Vi lär vinna 2-3. Här, riktigt spänt. Mötte någon svenne. Heja på änglarna. Vi lär sätta dit den för det. Sané till Rashford som missar men hittar bak till Sané. Sen till Ben Yedder vid mål. Det är 1-0. Här Davis gör det jättebra men inte tillräckligt stark för att få bort Rashford. Och han gör 1-1 med Mbappé. Ett riktigt snuskigt mål ska jag säga. Och vi hittar förbi oss till 2-1 Rashford. Här mycket bra spelsekvens. Han försöker klippa oss men vi undviker klippningen. Hittar Rashford 3-1. Det känns ganska säkert nu. Känns för att vi är överlägsna. Han kan inte försvara mot oss. Ben Yedder letar. Hittar fram till Rashford som trycker i 4-1. Vinna 1-2 för guldet. Där lite nervig. Får med straff till slut. Jag trodde han tog mig på bollen men det gjorde han inte. Så kontra då. Fick hörna och gjorde hörnmål. Där. Bam. Sätter straffen som vanligt. 5-1. En minut kvar. Och ja. Vi ville sätta in salt i såret. Så vi tröck i. 6-1. Avgörande matchen för guldet nu. 19-9. Svettigt som fan. Och den här snubben var jävligt speciell. Jag tror aldrig jag mött en spelare som spelar som den här snubben. Han älskade bollen av. Jag tror aldrig jag mött någon som har så där mycket bollen av som den här snubben. Och till slut så går man bort så han trycker in 1-0. Här satt lagpressen. Misslyckas helt. Inaki Williams kommer fram. Gör en liten lakroketa och det är 2-0. Jag blir galen. Han har 71% bollen av mot mig. Det är inte mycket att göra. Han spelar alltid hem när det funkar inte med lagpress. Jag måste försöka med tålamod med bollen. Och det är det vi börjar ha här i andra halvlek. Vi vet att det här är inte över. Rashford missar. Ben Yedder på returen. 2-1. Hoppet är kvar. 73:e minuten till och med. Så att Maxim leker lite på kanten. Hittar in den till fri Rashford som stänker in den. Det är 2-2. Och det här kommer gå till övertid. Smurfa mig själv där. Och nästan med fortsatt ha ganska högt bollinnehav. Han vägrade att ta någon chansning. Vilket är jävligt tråkigt att möta en sån spelare. Det är viktigt att kunna ha tålamod och inte göra bort sig när man möter någon som har mycket boll. Här. Jävligt svettigt i sista minuterna. Inte kommer gulden än på det här FIFA-t, men vi är van med gameplay. Där har han sparkat bort sig. Vi är ju 3-2. Ja, jag satt helt tyst. Alltså, jag satt inte så jävla. Jag satt inte så leende. Ja, nej. Det var riktigt stoneface. Det fick ni höra där. Ja. Så nu kommer paxen till guldet. Det är dags. Det man väntar på. Weakening rewardsen. Och väldigt såklart Andre the Bully Rivers. Ska vi se lite 100 kopax. Hört att det inte kommer någon tur i mina kretsar, men det tror jag. Guldet. Spelarvalen. Riktigt jävla dåliga första. Ta man en ruvi. Ta Dumfries. Han ser bra ut. Sommar. Ingenting jag är nöjd av faktiskt. Riktigt dåliga red picks. Så till paxen. Borde ha ganska mycket pax. Börjar med den här 50 paxen. Udegaard. Udegaard. Det blir nog 35 kopax först.
De brukar man aldrig få någonting i. Ja, det är en shader, det blir en ganska bra super så bara. Hyfsat schysst ändå, ska inte klaga på det så mycket. Okej. Det var inte så jävla bra. Kom igen. Så inga har walkat sig någon av de andra faktiskt. En Zeko. En bra build up i alla fall. Bra build up till 100 kopaxen. Nu kör vi. Kom igen. Ingen walkat första. Brasse. Mitt back. Thiago Silva. Har jag någonting bakom? Ingenting som vi är nöjda över, tyvärr. Kallista för 7k typ. Blir bra. Så. Nu kör vi. Turn off the TV pack. Ingen aning vad som kommer upp nu, men man brukar kunna höra om det är något bra eller inte. Det här låter inte bra. Oh då, det är ju satt. En Andy Robertson. Har vi någonting bakom då? Jo då, det var lite bakom. Jäklar massa sådana svarta kort. Ja, men så jävla illa var det väl inte, men kan kolla vad Andy går för. Ja. Var väl lite att bli sådär glad, men 20k för 20k liksom. En Didi går säkert för någonting. Ja, tack för att ni kollade på recappen och paxen. Så hörs vi.